Har ni funderat på vad som skiljer mellan en V50 Open och en V50 däcksalong? Och även om man lägger till en tredje variant med 3 kabiner. I den här genomgången kommer jag visa och beskriva skillnaderna och likheterna mellan de 3 varianterna vi har till salu här på Vindön i vår fina visningshall. Då kör vi! Vi tittar på vad som är identiskt mellan dem, vilka funktioner som skiljer dem åt, hur de olika alternativen kan passa olika livsstilar. Förhoppningsvis hjälper detta dig att hitta den båt som bäst uppfyller dina behov. Vi går igenom layout och design på övre och nedre däck, skillnader i funktionalitet och användningsområden, fördelarna med 2 respektive 3 hytter, extrautrustning och anpassningsmöjligheter. Vi tar och börjar in i den här delen av hallen. Här har vi faktiskt 2 stycken V50, en Open och en däcksalong. De står precis sida vid sida så det är lätt för mig att visa de tydliga skillnaderna med en gång. Övre däck här på bägge båtarna här nu. Princess V50 Open för den aktiva sjölivsstilen. Är för dig som älskar sportig prestanda, utomhusliv och friheten på vattnet. Här står den öppna planlösningen i fokus, vilket ger en känsla av att alltid vara nära vattnet. Enormt socialt utrymme i sittbrunnen. Gott om plats att umgås med stor ursoffa och solbäddar. Garaget för vattenskoter eller ribb. Enkelt att ta sig i, leksaker för extra lek i vattnet. Hela sittbrunnen är designad för utomhusbruk. Vattentålig material kan gå direkt från badplattformen förbi grillen fram till förarplatsen utan att behöva torka av fötterna. Självklart följer med ett komplett kapell som har rutor vid sidorna och går hela vägen ner. Vi bor ju trots allt i Sverige så ibland blir det gott att stänga in sig lite grann, trots allt. V50 Open passar dig som söker en sportig, stilren och actionfylld båt. Perfekt semesterbåt med lite fokus på vattensport, sociala tillställningar här utomhus och att utomhuslivet verkligen står i centrum. V50 däcksalong, en lite mer ombonad båt som fortfarande har öppenheten och tillgång till badbrygga och vattenlivet. Men lite mer flexibel eftersom du har lite längre säsong. Kombination av sittbrunn och en inbyggd salong. Men den Open-versionen är helt öppen så har däcksalongen en inglasad salong som kan öppnas upp eller stängas beroende på väder och behov. Lyxig inomhusmiljö med mysfaktor, en lounge med mjuka soffor, tv och inredning som skapar en känsla av en vardagsrum till sjöss. Det är teakdäck fram till glaspartierna och därefter inomhusgolv med möjlighet att lägga in en heltäckningsmatta för en ännu mer ombonad känsla. Däcksalongen passar mer ett skandinaviskt klimat. Du får betydligt längre säsong tack vare det här skyddade dörrpartiet. V50 däcksalong är en fantastiskt fin båt som är för dig som söker en båt från tidig vår fram till sen höst. Nu kommer vi att prata om nedre däck och de här 2 båtarna är helt identiska. Och vi har även en tredje båt så vi ska visa en tredje hytt, men vi börjar med de här. Standardlayouten på en V50 är 2 kabiner och en matplats. Här nere hittar man 2 stora kabiner i fullbredd, båda med varsitt eget badrum. Matplats och pentry på nedre däck är helt perfekt för den som ofta lagar mat ombord och vill ha extra plats att sitta och äta. Sovmöjlighet i salongen. Du har en sänkbart bord som du kan lägga en madrass som följer med, vilket gör att man skapar en extra sovplats. Den här layouten passar perfekt för en mindre familj eller för den familj som kanske har lite mer avskild sittplats här nere. I den här modellen så har matplatsdelen ersatts med en tredje kabin och så får du istället 2 huvudkabiner samt en extra kabin med våningssäng. Det är perfekt för större familjer eller de som har övernattande gäster och behöver fler sovplatser. Det är ett riktigt smart val om man ändå ska äta sina måltider här uppe i salongen eller ute på däck. Valet mellan att ha 2 eller 3 kabiner handlar precis hur ni har det i familjen och hur ni planerar att använda er båt. Är det så att ni prioriterar en extra hytt istället för en dinett här nere så är det här ett utmärkt val att ha just den här 3-kabinsversionen. Okej, motormässigt är de här 3 helt identiska vad gäller utrustning och motorer och teknik. Båtarna är utrustade med 2 stycken Volvo Penta IPS 650. Du har dessutom Easy Boating, ett paket som innehåller då Dynamic Positioning system, håller position. Du har Assisted Docking system, så du har väldigt lätt att lägga till med båten med hjälp av den här joystick och bogpropellen. Du har även Easy Connect system.
Du har interceptorer från Volvo Penta som gör att du får en stabil och härlig gång som kallas för Active Ride Control. Uppgradering till en variabel bogpropeller som är alltså ställbar. Du kan ställa den mot bryggan med tryck. Extrautrustning som du finner på dessa 3 båtar är bland annat i backkamera, klimatanläggning, handdukstork, uppgraderade däcksbelysningar, du har elhydrauliska nedsänkbar badplattform, det finns wetbar och grill, du har en uppgraderad elverk på 11 kW. Sammanfattning av V50-modellerna, vilken passar er bäst? V50 däcksalong, lite längre säsong, mer ombordad tack vare inglasade salongspartierna. Eller V50 Open, en härlig utomhusbåt, sportig, actionfylld, garage, stor sittgrupp med en lite kortare säsong. Ska det vara 2 eller 3 hytter som i det här fallet? En logistikfråga helt enkelt. Hur många är ni i familjen? Hur ofta har ni gäster ombord? Vill ni prioritera en extra hytt istället för dinetten nere? Då kanske det är den här versionen som gäller. Okej, nu har vi gått igenom alla 3 modeller av V50 Open, V50 däcksalong och med 3 hytter. Alla har sina unika fördelar och det är lite beroende på vad som passar just er familj bäst. Vill ni så finns det länkar här nedan där ni kan få en fullständig beskrivning av båtarna och all utrustning som finns ombord. Vi har bara täckt lite grann. Och vill ni se en personlig visning, då är ni välkomna att ringa mig. Johan heter jag, sitter här på Vindön. Ni når mig på 0706 44 28 42. Passa på, de är snart i vattnet och då får ni också ringa mig. För då kanske vi kan ta en provtur. Välkomna!